Till start. Där släpper startbilen fältet. Ett Red Hawk öppnar bra. Mitt i banan kommer 4 Halls. Bobby längre ut 5. Thunder rullar väck. 1-4-5 kör om föringen. Ännu längre ut 6 Westline. Galopp för 11 White Haven. 5 Thunder rullar väck i ledningen. Har på snett på sin utsida 6 Westline. Rygg på ledan 4 Halls. Bobby. Tredje inunit 1 Red Hawk. Fjärde inunit 3 Vita Di Quattro. Då är det 6 Westline som är på trycker ordentligt på 5 Thunder Lavec. Andra utvändigt för 10 Missing the Blues. Diskvalificerad nummer 9 Vinga Sverre Risa. Första 500 gick på en 11,2. Det är fortsatt mycket tuff körning där framme i täten. Där trycker sig 6 Westline till ledningen med 1400 meter kvar till mål. Har då 5 Thunder Lavec i ryggen. Als Bobby finns som tredje häst, som fjärde ett Red Hawk. Femte inunit där har vi 3 Vita Di Quattro. Som sjunde häst just nu, nummer 2, Son of Ove. Tredje utvändigt, där hittar vi 8, Ed Tannic. Ut som andra häst i andra spår och nummer 1, Red Hawk. Första varvet gick på en 13,2. Som första häst i andra spår, nummer 10, Missing the Blues. Femte utvändigt, 7, Natos Igoy. Femte invändigt, nummer 11, White Haven. Men Steffen Christiansen från Chalon-Lund leder loppet med Westline. Har det snett på sin utsida sin danska kollega Jesper Z. Andersen. Rygg på ledan. Även en dansk, även en norsk. Det är Trond Gervang bakom 5 Thunder Lavec. Andra utvändigt, där har vi Red Hawk. På väg framåt via tredje spår och nummer 7 Natos Igoy. 1500 meter, en 15,6. Då han har fått pulla upp ordentligt. Steffen Christiansen och 6 Westline som nu ger sig in i slutsvängen. Thunder Lavec har svårt att följa. 10 Missing the Blues har svårt att följa. 400 meter kvar till mål för 6 Westline. Ner i ryggen då nummer 10 Missing the Blues. Fastlås mellan hästar nummer 4 Halls Bobby. Attack från ett Red Hawk, men det är långt fram till 6 Westline som har greppet när vi svänger in på upploppet. 150 meter kvar till mål. Han tittar sig om höger, han tittar sig till vänster. Han får titta långt över axeln för att se sina konkurrenter. Steffen Christiansen fixar segern till Charlottenlund bakom Westline. Resultat, lopp 13, storbanematchen. Här vann nummer 6 Westline och Steffen Christiansen. Två i mål var nummer 4 Als Bobby, Ken Kastberg. Tre i mål nummer 10 Missing the Blues, Jesper Z. Andersen. 6-4-10. 6 Westline är uppfödd av Christer Larsson och Mats Kärn. Ägare gör stall Victory på Aspera. Johan Unterstein tränar hästen. Priset delar i detta loppet är den... Vilket trevliga mannen, Olof Thorsson, som är ordförande i Åby Amatörförening.
Ja, Olof Thorsson ska strax dela ut pris till Steffen Christiansen från Charlottenlund som segrar här med Johan Untersteiners Westline. Dagens sista vinnare alltså är på väg fram till vinnarpodiet. Vi vill såklart passa på att tacka alla som har varit här idag på Åby och förgyllt den här SM-dagen. Vi har haft otroligt fina tävlingar, jättebra väder och mycket publik har det varit också. Jag tror någonstans runt 4,500 människor har gästat oss idag. Och här kommer nu dagens sista vinnare på väg fram till vinnarcirkeln, Steffen Christiansen. Det är Johan Untersteiner som tränar Westline. Stall Victory Handelsbolag Aspirö äger. Och Steffen får ta emot hederspris av Olof Thorsson. Och av mig får han ett stort grattis. Tack ska du ha. Hur var det här att köra? Det såg häftigt ut från sidan. Ja, det blev kört lige väldigt häftigt från start. Jag regnade med att komma lite närmare till ledningen, men det gick. Du fick trycka till rejält. Ja, jag syns han skulle inte sitta utvändigt och jag hade fått goda meldinger på hästen så vi måste köra lite fram. Men det var ju mycket luft till konkurrenterna över upploppet. Det blev väldigt lätt. Ja, det syns jag. Med 500 kvar där var han klar till att springa sted. Vad hade du fått för info om hästen innan du åkte ut? Ja, för att veta det var en stark rejäl häst som borde ha en god chans. Berätta, vem är Steffen Christiansen? Ja, men jag är en amatör från Danmark som har arbetat tidigare som lärling och nu är beslagsmed. Vart jobbade du då? Jag skor häste. Okej, men som lärling? Ja, hos Axel Jakobsen. Okej. Du kör lite lopp när du kommer till och får och mest amatörlopp då, eller? Ja, vi har kun en starthäst så det är lite begränsat mycket att köra, men när det är någon som spör så kör jag självklart. Hur var det att vinna lopp på Åby? Det var riktigt skönt. Snyggt jobbat, stort grattis. Tack ska du ha. Steffen Christiansen, han avslutar den här fina dagen på Åby med Johan Untersteiners Westline. Och vid 9-snåret ikväll så ska ni slå på ATG Live. För då går ju VM-loppet i USA och där kör ju Johan BBS Sugarlight. Segrande hästen Westline. Skötare till hästen är Sofie Eriksson. Väl en sista segerdefilering. Ja, så heter det. Nummer 6, Westline tar karriärens sjätte seger i den 21:e starten för Steffen Christiansen. Resultat lopp 13. 6 Westline vann före 4 Alls Bobby 10 Missing the Blues. Mina oddset 1,78, platserna 1,26, 2,37, 3,13.